Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag har jag äntligen fått händerna på min Kicks egna adventskalender. Det här är Kicks egna makeup kalender. Jag har redan öppnat hudvårdsvarianten och idag är det alltså dags för sminkvarianten. Jag har gjort den här så fort jag bara kan, men det var lite strul med mitt fraktbolag som jag valde på Kicks hemsida, så det var inte alltid så enkelt. Jag har också köpt en av de här till er. Det är alltså, jag tävlar ut både hudvårdsvarianten och den här under respektive video. Och det står nere i beskrivningen exakt hur du kan vinna. Förra året så var båda Kicks kalendrar fantastiskt bra. Hudvårds adventskalendern är enligt mig minst lika bra som förra året. Det är en del som säger att det är mycket repeats, alltså så. Men jag tycker inte att det är det direkt, utan om man ska säga så här utan några spoilers, så är det mycket i samma kategorier. Men det är till exempel en kräm i en samma typ av kräm som var förra året i en lucka, men det är en annan variant av den krämen i år, förstår ni? Så att jag är lite likheter, och köpte den förra året så kanske du ska köpa en annan idag. Jag hoppas att det är lite mer variation än här då, så att ni blir nöjdare. Men jag tycker 100% handen på hjärtat att hudvårdsvarianten är värd varenda liten krona. Så jag har väldigt höga förhoppningar på makeup-varianten. Den här är ju som sagt betydligt lättare än hudvården. Den är så fucking fin. Alltså, Kicks, you did this. Alltså, you did this. Det blir bara så här då, så jag kan inte ha den uppställd, utan jag måste lägga den ner. Nej, men alltså den här är så fin, jag älskar färgvalen. Jag är så taggad. Så låt oss hoppa in i den här helt enkelt. Chansen att vinna den står nere i beskrivningen, och jag är så taggad. Lucka nummer 1 i Kicks adventskalender 2022 är, oh, en personlig favorit ifrån Beauty Act. Jag ska stänga de här och ploppa tillbaka de här så att jag slipper att lägga de här. Det är deras Multitask Face, eller Dewy Face Gloss ifrån Beauty Act. Vi har fått den genomskinliga, va, eller? Jag tror att det här är den genomskinliga. Och det här är alltså en multiprodukt som du kan använda. Jag måste dricka lite, jag har öppnat adventskalendern hela kvällen. Mm. Kolla. Det är alltså en glossprodukt du kan använda på kinderna, ögon, läppar och så. Skittrevlig, även som bara vanligt läppglans. Jätte, jättebra produkt. Älskar den ifrån Beauty Act. Lucka nummer 2. Det är 2 saker. Ifrån Buxom har vi fått 2 saker. Nej, jag bara skojar, förlåt. Från Buxom har vi fått 1 sak och från Bare Minerals har vi fått 1 sak. Det här känns som att vi fick förra året, kanske. Det är Buxoms Full On Plumping Lip Cream i den minsta varianten jag någonsin har sett, men ändå gullig. Plumping Lip Cream, sen är skitfina. Det här tror jag är färgen White Russian. Jag äger en hel del såna här, de är svintrevliga. Och sedan är det Bare Minerals Strength och Length Mascara, som är serum infused, så det hjälper dina dagar, eller om dagarna liksom, så hjälper det att hålla dina ögon fransar, fräscha och långa och starka. Kul lucka. Tur att de la 2 stycken såna här i storleken lite mindre i samma lucka. Slipper man bli lite ledsen att det är något så litet i liksom. Lucka nummer 3. De här finns ju också nu. Oh my god, det blir så glad för oss. Den här finns ju nu också att köpa på Kicks hemsida. Jag länkar den här nedanför om ni är sugna på den. Glöm inte bort att använda mina reklamlänkar om ni kommer ihåg den. Vad är det bästa jag vet ifrån Kicks? Säg det till mig nu i kör. Ni ser ju vad jag håller i. Jag ska bara stoppa tillbaka den här så jag kan stoppa tillbaka den här kartongen. Det är Flair. Och det här är min favoritpensel ifrån Flair. Det är deras 301 Tapered Blending Brush. Alltså, jag tror inte ni förstår hur mycket Flair-penslar jag har. Flair, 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 Flair. Du vet, jag använder dem varje dag med, så att de är ganska många som är skitiga. Jag älskar Flair penslar, och det här är en personlig favorit, den är helt fantastisk, jag har använt en sån idag. Det är en stor fluffig blending brush som ni kommer älska. Fantastiskt, hoppas att vi får mer Flair här i, för då kommer ingen av er bli ledsna. 4 är här uppe. Oj oj, vad är det? Låt oss se vad som är här i. Oj, ifrån vilken liten. Ifrån It Cosmetics så har vi fått deras Brow Power Universal Brow Pencil. Ett hatar ordet universal på bryn. Snälla röra. Den är så liten och söt.
Okej, det här är en ganska bra kall färg som kommer passa väldigt många, men absolut inte alla. Och framförallt då bara om du vill ha en kall färg på brynen. Den heter Taupe. Taupe är i regel ganska neutralt, den var väldigt kall. Jag har inte testat den här också, den här kommer jag definitivt att hugga in i och testa. Nämas problemas, så ni. Hur går det här då? Ja då, femman är här borta. Jag kan använda mina naglar som verktyg, för imorgon ska jag göra i ordning dem. I lucka nummer 5 så är det ytterligare en av Beauty Acts bästa produkter, tycker jag. Och det här är deras contour och fill lip liner. Vi har fått den i All In Nude. Den här är ganska ljus, jag har den här sedan tidigare. Den är inte tvärljus, men den är lite typ i ljushet med det jag har på mig idag, även om den är brunare. Formulan på de här är fantastiska. Det är en sån här formula som sitter jättefint, för den torkar ner väldigt, väldigt fint. Lite lik LO Cosmetics crayons eller Kylie Cosmetics läpppennor är väldigt lika de här också. Det är en jättefin färg, lite så här nude rosa på mig liksom. Ja, än så länge båda det ju gott det här, hörni. Det är bara en lucka som jag direkt känner igen ifrån förra året, och det är den där Buxom-luckan då. Jag ska se här, lucka nummer 6 men det. Åh, ifrån Smashbacks. Ifrån Smashbacks så har vi fått, nej men ändå gulligt, det hade de inte, vad konstigt att de lägger så här. Okej, Smashbox Photo Finish Smooth and Blur Primer har vi fått, den tror jag också vi fick i förra året faktiskt. Smashbox bästsäljare skulle jag säga. Vi har fått en 10mm som är deras resestorlek numera. Svinbra storlek, den kommer räcka er skitlänge, oroa er inte. Men sen har vi också fått en bebis bredvid som är på 5mm. Så sammanlagt har vi fått 15mm av den här alltså. Jämnar ut, gör den jättebra. Slätar ut, ger en lite filtereffekt. Jag är så jävla torr så att jag har inte så mycket problem med porer och ojämnheter på det sättet. Men om man har det så är den här en fantastisk bästsäljare, och jag tror att det här är Smashbox mest sålda produkt faktiskt. Kul grej, lär jag ha varit i förra årets kalender, men jag minns faktiskt inte det. Lucka nummer 7. Också ifrån A Beauty Act. Mycket Beauty Act i år, inte heller något konstigt, det var det kanske också förra året. Det här är i alla fall deras Fixing Fiber Brow Mascara i Clear. Beauty Act är ju ett fantastiskt märke. Så här ser den ut, om ni har sett mig använda den förut, den har jag också sedan tidigare. Beauty är ett fantastiskt märke, jag tycker att de har gjort en fantastisk, vad ska man säga, utveckling från, förlåt mig, från Kix Beauty till Beauty Act. Så jag är inte alls sur över det, och Beauty Act är lite så här, det är inte rätt superbilligt men inte heller dyrt. Så jag tycker att det är mer än värt, om det fortsätter så här så borde det bra. Fiber Clear Brow Gel. Alla använder väl typ brow gel eller något i brynen, så det är väl en jätterolig produkt att ha med. Och så har vi här i hörnet. I lucka nummer 8 så har vi ifrån Morphe. Oh, wow, jag glömmer bort att Kix har Morphe. Kix har ju Morphe exklusivt i Sverige. Det är Make It Big Brush Tip Liquid Liner i Bold Black. Så en fullstorlek eyeliner ifrån Morphe. Jag har inte testat den här tidigare, men jag har sett flera användare. Jag tror att det här är en ganska ny produkt, så det är ju roligt för dem att slänga i. Men som sagt, de är ju exklusiva med Morphe i Sverige, så det känns väl väldigt on brand. Undrar om vi kommer få någonting Kylie Cosmetics då, för att de är ju Kylie Cosmetics exklusiva i Sverige också. Jag öppnade precis Kylie Cosmetics smink adventskalender här på kanalen förresten. Går ni och titta på den? It was a tragedy, om vi säger så. Lucka nummer 9 i Kix adventskalender. Det är en liten perfume, och det är verkligen en liten i en stor kartong. Det är Black Opium. Det är liksom YSLs sexiga utgångsdoft. Jag tror att kanske alla någon gång har doftat på Black Opium, med all rätt. Det är en väldigt trevlig doft, men den är också väldigt sexig, lite kryddig utan att vara överdriven. Jag gillar den jättemycket, men jag har 1000 sådana där. Speciellt efter den kalendern. Oop. I lucka nummer 10 så har vi en Flare Beauty Blender. Jag önskar att vi hade fått den i kartongen så jag hade kunnat visa hur den såg ut. Men det här är alltså Flares, jag känner det direkt. Jag tror att jag har en sån här, ja, jag använde den igår. Flares original beauty blender, eller vad man ska säga, makeup sponge. Min favorit är, de är alla skitiga så de ligger inte här framför mig, men
de svarta som är lite skärd, som heter contour sponge i min favorit. Men den här är supermjuk och superhärlig. Älskar att få svampar i kalendrarna. Jag sparar alltid alla. I lucka nummer 11 så har vi fått ifrån Clinique en full storlek på deras High Impact Mascara. Den här har inte dykt upp så mycket i kalendrarna hittills i år. Jag har öppnat 40 stycken hittills i år. Och den här brukar jag få 100 miljoner av. Och jag har inte fått så många än. Det kommer säkert. Det här är High Impact Mascara ifrån Clinique. Den ser ut så här när jag säkert sett den innan. Det är en skittrevlig mascara. Jobbar väldigt mycket på just, vad ska man säga, storleken, att göra varje frans stor och liksom bö. De är inte så långa eller superseparerade, men det blir inte heller spindelben. Skittrevlig mascara, jätteglad att vi får just den i full storlek. Måste jag säga. Nice, än så länge tycker jag att det här är en väldigt trevlig kalender. Måste jag säga, vi är ändå halvvägs nu med den här. Och där har vi från Budgie, en av mina favoritprodukter är från Budgie också. Kixi är så duktiga på att välja bra produkter. Men det är deras lip oil treatment ifrån Budgie. Lip oil treatment förresten. Jag ljuger. Det här, är det här inte läppmasken eller? Har ni bytt namn? Läppolja. Jag vill öppna den nu. I don't even care anymore. Älskar Budgie. Budgie är ju Kicks egna, eller det ägs av samma företag som äger Kicks. Jag måste torka mina läppar lite. Ägs av samma företag som äger Kicks. Och det är gjort i Korea. Och är värsta svensk K-beauty typ. Okej, det var inte den här jag trodde det var. De har en läppmask som jag älskar. Men kolla hur den här ser ut. Okej, ljuvlig. Den luktar typ persika. Smakar ingenting. Verkligen en återfuktande läppolja. Okej, okay. I love that for us. Jag ska ställa den där så att jag kommer ihåg att jag har öppnat den. Och inte ger bort den till någon. Jag fick lite smuts i munnen. Lucka nummer 13 hörni. Det är alldeles för sent för mig för att kunna uppföra mig när jag öppnar den här kalendrar. Vad har vi här då? Åh, lillen. Why bother? Couldn't we have got a big one? This is from Lancome. Det är Lancomes Bifacial ögon remover. Den är bra. Jag har öppnat Lancomes adventskalender redan i år. Och den är med där i också. Den är bra. Det är ingenting superspeciellt, men den är bra. Jag vill dock inte ha någon hudvård när jag köper en sminkkalender. Det tycker inte jag. Jag vill inte ha det. Om det inte verkligen är typ en full size eller någonting sjukt relevant. Nu är det här en tester på en makeup remover. I do not want it. Nagellack däremot godkänner jag. Jag tycker att det absolut går under den här kategorin. Och det här är från Atelier Rouge. Deras... jag har inget namn. Det är en orange-röd. Jag hade hellre haft en röd-röd om jag ska vara ärlig till vintern, men... orange-röd. Nu ska vi se, jag ska inte riva ner allting. Och så river jag ner allting. Så jävla standard hörni. Vad fan var vi på? Var det där 15? Nej, 14 måste det där varit. I lucka nummer 15 så har vi fått Beauty at Mixologist Glow Foundation Drops. I färgen gold. Det här är inte min favoritgrej ifrån Beauty Act. Det är alltså tänkt att man ska lägga den i foundation, på foundation, under foundation. Men jag tycker att den separerar mina foundations lite grann. Men med Beauty Acts egna foundations så är den ljuvlig. Men inte med andra foundations som jag har testat. Fin färg också. Kul med fullstorlek återigen. 16 har vi här nere. I 16 så har vi världens minsta igen. Åh! Jag älskar den här och en bebis som jag kan ha med mig när jag reser. Ifrån NYX Professional, ifrån NYX Professional Makeup så har vi fått deras Plump Right Back, Plumping Serum och Primer. Den är lite lik Milk Makeups Hydra Grip och lite den typen av primer. Alltså den är väldigt geléig och klistrig, vilket är nice som primer. Den här är jättebra, kommer absolut spara den här lilla storleken. 8 mil igen då, 8 mil, men... I don't know. 18. Nej, 17. Luring. Jag lägger 18 framför mig.
Ja, vi har en till borste och det är ytterligare en favorit ifrån Flair. Det är deras 103 Precision Powder Brush. Jag har den här bland annat. Jag har säkert fler. Jättetrevlig. Perfekt till bronzer. Perfekt till sätta ansiktet med rouge. Älskar denna. Återigen en fantastisk pensel ifrån Flair. Det gör mig så glad. Alltså jag älskar Flair. Det är mitt absoluta favoritborstmärke. Och det skulle jag, den klippan skulle jag dö på. Den. I would die on that hill alltså. Flair är bäst. Flair är det bästa Kicks någonsin har producerat. Fy fan vad jag älskar Flair. 18 är vi på nu. Lite mer beauty act och jag tycker att deras märken har dödat sedan de tog bort Kicks beauty och det. Vi har fått multiskilled liner i Bare Nude. Multiskin liner. Multiskilled liner. Jag tror inte jag testat de här. Eller? Det är en vit gel eyeliner. Jag tror inte att jag testat de här. Jag trodde att jag hade testat i stort sett allting från Beauty Act. Ja, inte all hudvård och så kanske, men mycket. Men inte den här. 24 hour lasting waterproof intense formula. Den där ska jag testa. Jag återkommer med vad jag tycker om deras gel eyeliner. Åh, herregud. Ska du inte gå tillbaka till kartongen? Vad ska jag göra av dig då? Om du inte vill gå ner igen. Hur fick du plats nyss då? Ah, ja, spelar fan ingen roll hörni. Satt jag tillbaka den, det gjorde jag. 19 är vi på nu då. I lucka nummer 19 så har vi fått en bebis ifrån NARS. Den här är jag ganska säker på att vi också fick förra året. Annars tycker inte jag att det är så mycket luckor som jag känner igen ifrån förra året. Och det är mig glad så att man kan köpa den flera år i rad liksom. Det här är bronzing powder ifrån NARS. Jag gissar att det är Laguna. Ganska säker på att vi fick den här förra året ändå. Bebis. En bebis, kolla vilken bebis. Den är jättegullig. Perfekt när man ska resa, annars nej. Laguna är bra dock från NARS. Jag hade bara önskat något annat någon jävla gång än Orgasm och Laguna ifrån NARS. Bara någon gång, någonting annat. Vad fan, kan du stänga det eller? Som sagt, ni får den här videon direkt när jag spelat in den här. Det är ju för sent, jag har jobbat hela dagen. Jag kan inte uppföra mig de här videorna längre. Och nu öppnar jag en annan. Lägg av. Jag vet inte ens vad det var för nummer, det är 24. Nu ska vi se, jag ska inte läsa vad som är i den. I 20 så är det Good Girl. Parfym har vi fått ifrån Carolina Herrera. Den här fick vi också förra året va? Jag har en sån här ifrån förra året och jag undrar om inte jag fick den i Kicks också. Eller den andra Kicks kalender kanske, men det är i alla fall deras original sko och den här är extra gullig. För att den kommer, den ser precis ut som den stora flaskan. Jag köpte deras Good Girl Glam i somras, den är ljuvlig, den här är också ljuvlig. Jättefint, älskar när, när parfymer kommer i de här typ originalflaskorna fast i miniatyrer. Ljuvligt. 21. Jag vet inte vad jag ska tycka hörni. I 21 så har vi fått det från Laura Mercier, deras mini caviar stick i rose gold. Det är en av de bästa, jag har redan pratat om dem här i någon adventskalender, jag kommer inte ens ihåg vilken det var nu. Någon här i dagarna, att vi fick då, och då fick vi typ en matt brun. Men den här är helt fantastisk om man vill ha någonting jätteenkelt fint över ögonen. Det går skitfort, blir väldigt fint och väldigt enkelt att använda och väldigt, väldigt hållbart. Men den är ju för liten. 22. Ifrån MAC har vi fått en mascara till. Det är min favoritmascara ifrån MAC också. Och det är deras Extended Play Giga Black Lash. Och den är mini, mini. Alltså själva applikatorn är så tunn så den är perfekt till under fransarna. Jag har flera såna här som jag har tagit slut i året och sparat själva borsten på i mitt makeup artist kit. För den är perfekt, alltså som jag sen tvättar då mellan varje kund liksom. Den är perfekt att komma under underfransarna med. Absolut ljuvlig mascara, sitter hela dagen, smetar inte. Har aldrig smetat på ett enda bröllop jag har sminkat, ingenting sånt. Vilket jag älskar. Här är något lite tyngre i lucka nummer 23. Oh! We have an eyeshadow palette! Jag är ganska säker på att vi fick en sån här förra året, men kanske inte den här färgen. Det här är från Beauty Act och det är deras Nude Mania. Som är lite lik de färgerna som jag har på mina ögon idag. Väldigt så här lätta, välarbetade färger som är otroligt lätt att använda.
superfint. Kul med en ögonskuggspalett. Jag undrar nog vad det är den sista. Jag hade nog hoppats på, måste bara stänga den här ordentligt så att den går ner. Jag hade kanske tänkt att det skulle vara en ögonskugga i den. Men vi får hoppas att det är något fullsized här då. I locka nummer 24 som är guld. Åh nej, vad tråkigt. Eller nej, jag tror att jättemånga av er kommer tycka att det är kul. Men jag tycker att det är tråkigt. Och det är nämligen Anastasia Beverly Hills, deras Dewy Set Setting Spray. Saker hade varit annorlunda om vi hade fått den här i full storlek. Men det här är en travel size. Det är en bra travel size. Och produkten, alltså den här är så jävla bra. Dewy Set, den är skittrevlig. Det är som att Fix Plus och Urban Decay All Nighter har fått ett barn. Lystergivandet av Fix Plus ifrån MAC med hållbarheten av Urban Decay All Nighter. Men jag är lite besviken på att sista luckan inte är en full storlek, även om 23 var det. Jag tror att den här kalendern är ganska lik förra årets. Det är inte en dealbreaker för mig. Jag tror att de flesta personerna köper inte samma kalender år efter år. Med det sagt, den här är absolut värd prislappen. Alltså det kan jag säga med all övertygelse som jag har. Det är mycket bra storlekar, mycket fullstorlekar, bra mix. Inga såna här typer av produkter, eller ja, det är Laguna då ifrån NARS. Men inga basprodukter som spelar någon roll på grund av färg. Alltså foundation, concealer, du vet så. Men jag hade ju gärna liksom sett lite annat mot förra året. Och det är bara för att makeup-kalendern och hudvårdskalendern från Kix 2021 var något av de bästa kalendrarna som de någonsin har haft. Och standarden är fortfarande här, tycker jag. Men jag tror att många blir, precis som ni blev för hudvårdskalendern, besvikna för att de vill gärna köpa den igen. Men att de då är väldigt lika. That's fine by me, för det är fortfarande en jävligt stabil adventskalender, alltså fruktansvärt stabil. Mycket smink, mycket roligt, tror att väldigt många människor kommer tycka om den här. Och ärligt talat, en av de bästa värdekalendrarna hittills, inte den bästa, men en av de bättre värdekalendrarna hittills, så du får för värdet. Den kostar som sagt, om jag inte missminner mig, 1400. Ni får kika i reklamlänken här redan för videon om ni vill se exakt värdet och prislappen. Jag är jätteglad, jag är jättenöjd, tycker att det här är en fantastisk kalender. Den här känns helt jävla fenomenalt, jävla pissigt bra faktiskt. Lip oil treatmenten. Så tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att lämna en kommentar. Tävla jättegärna om den här. Allting står i beskrivningen hur du kan vinna den. Och det ligger också såklart en reklamlänk där nedanför som du kan kika på om det är så att du är sugen på att handla kalender. Tack för idag, så syns vi igen i min nästa video.